idag så la jag upp på Instagram där ni fick rösta om två alternativ av vilken typ av video. Och det blev då den fundamentala biten av hur jag hittar bolag och steg för steg lite hur jag går igenom när jag letar efter bolag. Och jag har egentligen tre taktiker och vi kan väl gå igenom två av dem så att inte videon blir för lång. Den ena är ju då där vi sorterar via Magic Formula. Och den har jag gått igenom i en annan video. Så om ni är intresserade av det så kika på den. Den ligger här på kanalen. Annars så har jag en annan då där jag kollar mycket på omsättningstillväxten, vinsttillväxten och så vidare. Men vi kan börja på Magic Formula bara. Den är ju inte speciellt komplicerad att lista efter utan vi kör på svenska listan bara. Vi kollar Magic Formula rank och vi får upp de som ligger högst då. Och just nu så ser vi då att det har skiftat om en hel del. Så det är kanske dags att spana in Shadowfire portföljen här. Det måste ju få en update den också. Men det jag är mer intresserad av och så jag brukar sortera det. Då brukar jag först slå på tillväxten. Och där kollar jag oftast på 3 års årliga tillväxt i vinsttillväxt. Sen brukar jag gå över till att välja omsättningstillväxt. Vi kör 3 år där också, årlig tillväxt. Sen gillar jag också att se kassan då. Och den har vi då om vi går in på balansräkning, kassa. Och så väljer vi dag, bara så får vi dagens siffra i kassa. Och om vi går vidare härifrån så finns det ju lite andra saker som är intressanta att se. Och där brukar jag vilja se på P-talet kan ju absolut vara intressant att se vad det står på. Price genom earnings. Vi ska se här om vi har några mer PEG-tal eller ja, då får man in, för er som kollar på senaste videon så gick jag igenom det lite. Till skillnad från PE-tal så tar PEG-talet in tillväxthastigheten, alltså hur snabbt och hur kraftigt bolaget växer. Så ett PE-tal kan ju vara väldigt missvisande på bolag om vi säger till exempel Evolution Gaming som växer så det bara knakar. De har ett väldigt högt PE-tal medan deras PEG-tal är ganska lågt där tillväxten är inräknad också. Så sen vill vi knappa in lite olika. Det är väl någonting sånt här jag brukar sätta upp den som ett första stadie. Sen finns det absolut mer att kolla på. Vi skulle kunna knappa in skuldsättning, soliditeten är ju ganska rolig att se vad den ligger på. Nu kör vi lite en basic setup. Det är väl så här jag brukar slå upp den till att börja med. För att sedan gå vidare att kolla på mer nyckeltal. Då. Men då får vi upp en fin blandning. Vi får vinsttillväxten hur det ser ut. Vi får omsättningstillväxten. Vi ser om kassan är stark eller inte. Vi får hur det är värderat just på marknaden. Vi får hur det är värderat i relation till deras tillväxthastighet. Och vi ser hur pass skuldsatta bolaget är. Och för att slippa då att få upp sådana här pass små bolag som ännu inte går i vinst och inte har mycket att visa upp så sätter vi några standarder här och det här kan man ju leka runt lite med för att se hur mycket bolag man får upp. Jag brukar börja ganska högt och sen jobba mig neråt istället om jag vill kika på fler bolag. Men så om vi uppdaterar här så får vi nog ganska annorlunda bolag ska vi nog se. Och här har vi några kändisar, Segit ligger där, Avanza själva och sådär. Ja, men det ska inte ta så mycket ingående på den här. Vi kan höja upp den till 20 så kommer det nog bara Evolution och Fortnox kan man ju tänka sig. Och lite sådana bolag som växer kraftigt. Vi har Fortnox här. Vi ska se om vi kan få fram Evolution Gaming här också. Här har vi då. Bara för att visa här på PE och PG-talet vad skillnaden är. Ett PE-tal, man brukar säga runt över 12. PE-tal så kan det räknas som övervärderat. Sen är det upp till marknaden kanske har stora förväntningar på bolaget och då är kanske inte ett PE-tal som är högre än 12 så mycket att haja till för. Men det jag gillar att titta på de här bolagen som växer kraftigt, vi ser att de har haft en omsättningstillväxt på 34,7% de senaste 3 åren som snitt och även en ännu kraftigare vinsttillväxt. Då brukar jag kolla på PE-talet. Och där brukar man, ja, mellan tummen och pekfinger så där, säga att runt 1,2, där börjar man känna att bolagen kanske är övervärderade. Så den här räknar då in tillväxthastigheten också i ett bolag. Så enligt PEG-talet då så är ju Evolution Gaming inte
övervärderat än på börsen. Så det är ett bra komplement till P-talet. Jag gillar inte riktigt att P-talet inte har med någon mer än att bara dela price genom earnings, eftersom price, det är ju en nuvarande siffra, det är aktiekursen just nu, och earnings är en dåtida siffra, om man säger så. En historisk siffra från senaste rapporten. Så därför kan den vara väldigt missvisande, tycker jag. Så jag gillar hellre att titta på P-talet. Men om vi då hittar ett bolag, vi kan ta någonting annat här i listan, bara för att Evolution Gaming är ju lite har man kollat på så jävla mycket, så vi tar någonting annat. Vi kan kika på, om vi tar Kambi här till exempel. Så efter jag har hittat ett bolag via det här, då är nästa steg att gå vidare och kolla på hur det ser ut. Och det första jag brukar göra, det är då att bara få en snabb bild av dem. Oj, det var min Facebook. Kambi skriver vi bara på Google. Kambi.com, the sports betting experience company. Så då brukar jag bara gå in i bolaget och läsa snabbt om vad bolaget gör, hur det ser ut för dem och vilka partners, vilken bransch de håller till i, för att få en snabb bild av vad som händer i bolaget och vad man kan tänka sig att potentialen är. Och efter nästa steg då, när jag fått en liten överblick av hur bolaget presterar och vad de gör på marknaden, då brukar jag gå in lite snabbt och kolla på Finansinspektionen. Och om vi bara slår på Finansinspektionen Insider, så kan vi ta den här sidan, Marknadssök FI. Och då gäller det att bara kliva in och kolla lite snabbt hur det har sett ut med insiderköp eller insidersälj. Och här ser vi då i Kambi senast. Så det som har hänt, det har inte hänt så mycket just nu då. Och då är det kanske inte lika intressant. Det hade väl varit, om vi hade sett många köp eller många sälj nu i närtid, så hade det kunnat varit mer intressant att kika vidare på. Men här ser vi då att det inte är några transaktioner sedan 2018 i maj. Så det är ett tag sedan och det är inget man behöver haka upp sig på vad som händer då. Tycker inte jag. Utan då kan vi istället gå in på... men det här är ett litet bra tips. Varje gång man går in på ett bolags hemsida så här, så har alla i princip en flik för investors. Jag har i alla fall inte hittat något bolag som inte har en investor flik där man kan gå in då. Och här kan vi gå in på share information, vilket översätts till aktieinformation kan vi säga. Och då brukar jag in och kika här på vilka som äger aktier i bolaget. Ofta så tycker jag det är väldigt positivt om man kan se större fonder som äger innehav i aktien. Och likadant om man söker vidare lite och googlar på vem som är vd här för Kambi, så vill jag gärna se honom eller vdn och ledningen bland de största ägarna. När det blir större bolag så är det ju svårare att kunna se det. Men samtidigt så om man kollar på till exempel stora bolag som Facebook och så vidare, så är det ju vd:erna som är de största ägarna också. Så det jag vill kika på här när jag går in på den här fliken, det är egentligen vilka äger aktier, är det starka ägare och har ledningen själva aktier och tror de på bolaget. För ser man att ledningen och vd:n inte äger en enda aktie, då kanske man ska få en liten röd flagg framför sig, för då verkar nog inte de heller tro på bolaget. Så det är steget jag tar där. Och efter jag har kollat, läst på lite lätt om vad bolaget handlar om, jag har kollat statistiken på dem, då brukar jag gärna gå in och kolla på rapporterna. Och rapporterna, det är väldigt underskattat att läsa. Helst så ska man läsa igenom flera års historik bland rapporterna för att få en riktigt bra bild. För då hänger man med vad som har hänt i bolaget och hur det har utvecklats. Men de hittar ni alltid på någon liknande flik som det här, då, financial reports och så vidare. Och sen är det bara att sätta igång och läsa. Och här får man en ganska bra bild av vad bolaget har presterat. Vad de gör och vart de riktar in sig i framtiden. Och speciellt det som jag tror många missar när man kollar på rapporterna. Då kollar man på att omsättningen har ökat och vinsten har ökat. Men man läser ingenting alls om till exempel vilka partners de har fått, vad vdn säger om framtiden, om vad de tror att marknaden kommer växa med framöver. Så det är ett väldigt bra tips att läsa igenom rapporterna.
Det är hur viktigt som helst. Och jag tror många skulle helt plötsligt se att de blir väldigt mycket bättre och duktigare investerare om man tog sig tid och läste igenom rapporten och inte bara kastade sig in i olika bolag. Så det är väl någonting sånt här om man ska dra en snabbspolning av hur jag kollar upp bolag. Det första är att jag sorterar dem här via nyckeltalsscreenern på Börsdata, börsdata.se. Och sedan så de bolag som jag tycker är intressanta då. Och just nu ska man kunna säga att alla på de här listan enligt det jag sorterat är ju intressanta. Så då kollar jag upp dem. Och nästa steg så går jag in och kollar här på Börsdata. Vidare på nyckeltalen, hur utvecklingen har sett ut. Och sedan ger jag mig in på bolagets egna hemsida. Skaffar en snabb överblick av vad bolaget gör. Vad de pysslar med. Och till exempel sådana grejer som vilka partners de har. Vem är ägaren? Äger ägaren aktier? Och vilka står bakom bolaget? Vilka är investerarna av de största aktieägarna? Så det är det steget. Sen som sagt brukar jag, den här är väl inte superviktig, men jag tycker det är bra att få en överblick på vilka som köper aktier i ledningen. Eller sitter de och toksäljer medan vi sitter och köper. Kan ju vara en rejäl varningsflagg. Och sen då, som sista, då brukar jag kolla igenom alla, inte alla, det ska jag inte säga. Jag ska inte hylla upp mig själv här. Men många bolagsrapporter för att få en bra bild. Och det är tidskrävande och det kanske inte är det roligaste alltid att sitta och läsa igenom massa bolagsrapporter. Men det är väldigt nyttigt och det kommer ge dig en bra edge mot marknaden. För det är många som inte orkar ens sitta och läsa igenom. Och efter det då så går jag in på, om jag tycker att allting ser bra ut. Vi säger att det ser bra ut här på nyckeltalen. Alla andra nyckeltal och det jag tittar på här ser bra ut. Jag tycker att bolaget verkar ha en framtid framför sig. Vi ser att, att ledningen och styrelsen äger mycket aktier. Och vi har läst rapporterna och vi tycker att det ser väldigt bra ut. Då är ändå mitt sista steg innan jag köper in mig i bolaget. Det är då att göra en teknisk analys på det hela. Och jag kommer inte gå in och göra en teknisk analys här nu på Kambi. Men det är väl ungefär så mitt tillvägagångssätt brukar se ut. Och det som är väldigt gynnsamt med det här att faktiskt nöta igenom rapporter och så, det är att till slut när du har suttit och läst igenom en, vi säger på 10 bolag, då får du en bra bild av bolagen. Och har du också gjort en teknisk analys och en fundamental analys på bolagen, så vet du ju när det är läge att kliva in i aktien. Så du får liksom en, även om du inte tar en position då för att du tycker det ser dåligt ut just tekniskt, så får du ju en bra syn på bolaget och du vet själv när det kan vara läge att kliva in. Sen tänkte jag också ta det här med att jag fick en fråga på Discord. På Discord-servern som jag skapat här. Och det var om hur jag brukar göra när jag ska kliva in i en aktie. Och jag försöker väl oftast, speciellt i de här innehaven som jag vill ha på lång sikt. Jag försöker ju oftast att inte kliva in all in direkt. Om vi säger då att Kambi har jag räknat med. Jag vill plocka dem här om de bryter den fallande trenden. Där vill jag plocka dem. Då skulle jag inte gå all in. Om vi säger att jag ska ha 10 000 spänn i bolaget. Det är det jag vill ha i Kambi. Då hade jag kanske börjat med att ta en position redan här. Redan nu då. Med 1 000 kronor. För att få bättre bevakning på den. För min egen del så funkar det inte speciellt bra att sitta med bevakningslister. Jag glömmer ofta att kolla dem. Och jag får en bättre överblick om jag plockar in en liten position i bolaget. Så det jag brukar göra är att kanske stoppa in 10% av det jag tänkt äga i aktien. Och kör då som en bevakningspost. Och då har jag bra koll på den. Om jag vet att jag skulle vilja köpa den här då när den bryter ut på 139 spänn, säger vi. Då kan jag kliva in med resten. Och även där måste man ju vara försiktig. Det beror på hur långsiktig man är. Är man väldigt långsiktig och har flera år, 10 års horisont eller 5 års horisont på det här, så är det kanske inte jättestor risk om när man kliver in. Men man vill ju alltid ha en så pass bra entry som möjligt, så att man inte kliver in och så sitter man och förlorar pengar och det tar flera år eller flera månader att återhämta det man har förlorat. Så det jag brukar göra
det är som sagt, ta en bevakningspost, vänta ut och se tills det kommer ett tillfälle där du tycker att det ser riktigt bra ut för att kliva in, och då kliver du in med resten av summan. Det här är väl bara, jag har inte läst att det finns något system eller någonting sånt här för det här, utan jag själv bara utvecklat, men av erfarenhet så har jag klivit in många gånger fel i aktier, även om vi lägger dem på lång sikt. Så får man ligga där med aktien i 3, 4, 5 månader och man ligger back tills man bara är plus minus noll. Så därav har jag väl för min egen del börjat vara försiktigare med när jag kliver in, så jag köper lite bevakningsposter. Och det har ni säkert sett, ni som följer på Instagram, att jag börjat så här slänga in lite mindre summor. Nu i till exempel i Ullus Vind var det väl sist här. Enia, Milcom, ja, en hel del bolag. Men det är just för att ta en bevakningspost och sen vänta in läge och se hur aktierna rörs. Och så just nu är jag ju fortsatt lite avvaktande. Något avvaktande, jag har blivit mer offensiv på börsen nu. För att börserna är ju lite rassliga överlag sådär. Men det verkar helt enkelt inte som att Trump låter skiten krascha den här gången. Utan Fed fortsätter att stimulera upp börserna. Och de fortsätter stödköpa direkt in i aktier. Så just nu så känns ju det som lite konstgjord andning på börsen. Men om vi kommer ut det här och tar ut nya höjder på OMX och på de andra indexerna, samtidigt som stöden fortsätter och coronan släpper av, så är ett scenario helt klart att vi bara fortsätter uppåt mot gamla höjder inom sin tid. Även om det kanske inte känns riktigt rimligt så här, om man kollar på världsekonomin, så får man ju faktiskt tänka på att börsen och vår ekonomi överlag, det är ju faktiskt två skilda saker. Och det ser man ju rejält tydligt just nu när världsekonomin i princip står helt jävla stilla. Medan börserna tuffar på framåt liksom. De har ju ett framtids, vad ska man säga, börserna ligger ju oftast före i tiden och prisar in grejer, prisar in rörelserna i förtid. Så att den här stora rekylen vi fick till exempel på OMX då, prisade väl in mycket av det som har hänt, att det blir stora varslingar, företag tappar mycket i vinst och många blir arbetslösa. Sen så får man ju tycka vad man vill, om börsen borde gå ner mer eller inte. Det låter jag vara osagt. Man kan endast spekulera och analysera i det. Så det var en lite snabb genomgång här på hur jag tittar på bolag. Så jag börjar helt enkelt med screenen. Jag går vidare in på nyckeltalen här på börsdata. Sen går jag in på hemsidan. Jag läser på om bolaget. Jag läser de finansiella rapporterna. Jag kollar även lite på Finansinspektionens hemsida om insiderköp. Och sen så avslutar jag med att försöka göra en teknisk analys om att hitta en bra entry. Så det är så min taktik för att plocka in aktier funkar. Och jag tycker den har funkat väldigt bra för mig. Speciellt det som har räddat mig mest, tror jag väl, är det här att plocka in en mindre position, vänta in läge och sen kliva in mer. Så det var allt för den här videon, hörni. Jag hoppas ni har en fin dag och har haft en